Falco. Thank you.
Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. För utpassering från stationen behöver du en passagebiljett. Ingår den inte i din tågbiljett kan du köpa den på flygplatsen. Passengers traveling to Arlanda Airport are required to have a station access ticket, which can be bought at the airport. Thank you.
Vi inväntar grön signal. Arlanda. Kom ihåg att ta med ditt bagage när du kliver av. When you exit the train, ensure that you have all your luggage. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Please mind the gap between the train and the platform when you exit the train. Tåget fortsätter mot Södertälje centrum. Avstigning sker på höger sida i tågets färdriktning. The platform is on the right-hand side of the train. Avgång.
Schwarzwälder.